Hej, Eivind från Panasonic här. Om du uttattar ett bra vidvinkelsobjektiv så bör du checka ut vår 7-14 mm. Det är ett flott objektiv som ger fantastisk vidvinkel. Passar väldigt bra om du tar bilder indörs och du vill ha med dig hela rummet. Eller om du är utendörs och du vill ta hela landskapet in i ett bilde. I motsättning till vår 8 mm fisheye-objektiv så får man inte den bobbleeffekten langs kanterna på bilderna.